Okej, okay. Då har vi kommit fram till tredje och sista genomgångsvideon för substitution och ekvationssystem. Det är någonting jag kallar för utökad substitution. Det är någonting jag lite grann hittat på själv, så du får ta det med en nypa salt. Jag tycker att det spöar det som heter additionsmetoden för att lösa ekvationssystem. För här kan man förstå vad man gör i varje steg. Och det är faktiskt inte alls knepigare än det vi gjorde i förra videon och förra videon. Så jag tänkte att det här är en bra grej och du får vara med i ett experiment och se om du också tycker att det är bra. Du får gärna skriva en kommentar till videon eller så om du faktiskt gillar det här. Tycker att utökad substitution är en bra grej, så testa det. Okej, okay. Här har vi ett ekvationssystem. Vi kanske är ute och går och träffar på en drake eller en rese eller en arg björn eller någonting sånt. Och enda sättet för oss att klara oss är att lösa det här ekvationssystemet. Och det här ekvationssystemet har inte värden som är tillrättalagda för att bli så här fina lösningar i slutändan. Så här x lika med minus 1 eller plus 3 eller sådär. Det här kommer bli ganska jobbiga, kladdiga tal. Och så ser det ut i verkligheten. Därför är det bra att ha den här utökade substitutionen också. Och vad händer här då? Jo, vi har ingen färdig substitutionsformel. Det står inte något ensamt x eller ensamt y här som vi kan använda. Om vi försöker hitta på en sån också. Om vi säger att liksom x lika med någonting, någonting, eller y lika med någonting, någonting, då får vi jobbiga bråktal. Och bråktal tycker till och med mattelärare är lite jobbiga. Så de vill man undvika om man kan. Och det kan vi. Vi kan nämligen använda det som jag kallar då för utökad substitution. Vi kan se det som ett litet trollspö. Så här. Det här är ett trollspö. Om du inte ser det. Och det vi gör då är att vi inte försöker hitta x lika med någonting, någonting eller y lika med någonting, någonting. Utan vi försöker kanske hitta, i vårt fall så tänker jag testa 6x lika med någonting, någonting. Det här går bättre. Och varför det? Jo, kolla, här har vi 6x, eller om vi kan göra en substitutionsformel där det står 6x av den här första ekvationen, så kan vi byta ut de här 6x:en här nere. Och likadant, om vi kan fixa så att det står 6x här uppe, så kan vi göra en substitutionsformel av den här nere om vi skulle vilja. Vad betyder det här? Det är lättast tror jag om vi börjar köra lite grann så vi får se vad som händer. Det här är en ekvation. Vi kan behandla den, liksom fördubbla värdet till vänster och fördubbla till höger, och så gäller likheten fortfarande. Det är samma samband som vi beskriver. Vi kan lägga till 10, vi kan dra bort 10 eller sådär. Och vi kan till exempel göra så här. Att vi tar den övre raden gånger 3. För då kommer det stå 6x här, precis som det gör där nere. Ganska nice, va? Vi ska se. Det vi gör är fixa vi bara gör det här. Vi ska se. Om vi tar det gånger 3, då får vi 6x plus 3 gånger 3. Det blir 9y lika med, så får vi ta gånger 3 på hela högerledet. Det blir 30. Här nere behöver vi inte göra någonting. 6x plus 2y lika med 5. Okej. Då tar vi den här. Eller vi kan ta vem som helst. Vi tar den nedre bara för det. Vi gör en substitutionsformel. Substitutionsformel. För 6x. Sådär. Okej. Då får vi alltså i det här läget 6x är lika med, tar vi, flyttar de två y dit, eller vi drar bort 2y från båda sidorna. 5 minus 2y. Okej, det här blir vår substitutionsform. Nu har vi gjort en utökad substitution, kallar det för. Det är inte x vi byter ut, utan 6x. Så kan vi byta ut det här uppe då. Använd det här. Använder den här.
Och vad får vi då? Då står det 6x plus 9y lika med 30. 6x byter vi ut. Så det står 5 minus 2y. Här använder vi vår substitutionsformel. Plus 9y lika med 30. Och här då har vi fått en ekvation som vi kan lösa. Det är en obekant och en ekvation. Det är väldigt trevligt. Vad betyder det här? Det här är 5 plus 7y. Vi drar bort 5 på båda sidorna. Så är vi 7y. Alltså jag drar bort 5, sa jag. Minus 5 på båda sidorna. 7y lika med 25. Okej. Och det betyder då att y är lika med 25 sjundedelar. Och jag skriver det som ett bråk. För då kan jag liksom behålla det här i exakt form hela tiden. Och det är trevligt. Okej, här har vi fått reda på vad y är. Då använder vi det i vår substitutionsformel. Här. Precis som innan. Vi tar vårt resultat och stoppar in i substitutionsformeln. Använd i substitutionsformeln. Substitutionsformeln. Utropstecken. Jag använder mycket utropstecken i mina genomgångar. Då står det att 6x är lika med 5 minus 2y. Och vad blir det då? Ja, det är 5 minus 2 gånger 25 sjundedelar. Gånger 25 sjundedelar. Det är samma sak som 5 minus 50 sjundedelar. Och det här är samma sak som, nu har vi ett bråktal här. Får vi göra om det här till ett bråktal också. Och så blir det för allra mesta med ekvationssystem. Det är bara fuskgjorda ekvationssystem som är snälla i princip. Gör om det till sjundedelar, då blir det 35 sjundedelar, va? För vi tar gånger 7 i täljer och nämner. Det här är 5 hela. Liksom. 5 hela, tar gånger 7 så får vi det här. Minus 50 sjundedelar. Har jag ljugit nu? Nej, det har jag inte alls. Det stämmer bra. Det här är alltså minus 15 sjundedelar. Okej, och nu är vi inte riktigt klara. För det vi har räknat ut nu är alltså att 6x är lika med minus 15 sjundedelar. Vill vi ha reda på vad x är får vi vackert dela med 6 här. X lika med minus 15 42 delar. Och nu ska jag vara lite smart här. 7 gånger 6 skriver jag här i nämnaren. Och sen så tänker jag förkorta bort en 3 här. Då har vi en annan färg. Då får vi 5 kvar. Förkorta bort 3 där så har vi 2 kvar. Så vad blir det då? Minus 5 14 delar. Gud vad vackert. Så. Vi kan ju ta och rama in den här också. Till slut kan vi då säga att x är lika med minus 5 fjortondelar och y är lika med 25 sjundedelar. Så, det blev lite kladdigt med alla bråktal här, men vi kommer hamna i bråktal när vi har sådana här riktiga ekvationssystem. Vi ska se om jag kan förklara vad jag gjorde. Jag tog och ändrade någon av de här ekvationerna. Och ibland behöver man ta båda. Så att vi fick här i det här fallet 6x i båda ekvationerna. Då kunde vi göra en substitutionsform som innehåller 6x och utgå från den. Hade vi inte haft någonting så snällt, tänk om man hade jobbat med y här istället. Då hade vi kunnat ta den här övre ekvationen gånger 2, då hade vi fått 6y. Och den nedre gånger 3, då hade vi fått 6y där också. Right? Och så hade vi kunnat göra en substitutionsform med 6y istället. All right, jag kommer nog ta en video till med ett annat exempel här. För det här var kanske lite rörigt. Men det får duga för den här gången. Vi ses i en annan video. Hej då!